Dag 387. Idag kommer många uppdateringar från Zaporizjzja-regionen. Ukrainarna avbröt den långa perioden av låg aktivitet genom att inleda omfattande artilleriförberedelser på de ryska positionerna närmast de viktigaste ukrainska fästena. Artilleri- och flygangreppen efterföljdes omedelbart av en serie mekaniserade anfall med huvudmålet att minska gråzonerna mellan de ukrainska styrkorna och komma så nära de ryska positionerna som möjligt. För 2 dagar sedan började ukrainarna förbereda sig för ett antal anfall. Det inledde med artilleri och besköt ryska positioner framför Robotnye och Novokarlivka. Ryska källor rapporterade också om den ukrainska användningen av flyg för att komplettera deras artilleriinsatser. Därefter utförde Ukraina 2 lokala överfall. Den första attacken inleddes i riktning mot Polohy. Ukrainarna ska ha passerat Bilhorje och Novopokrovka och försökt storma ryska befästningar nära Loivske och Novokarlivka. Ryska källor rapporterade att Ukraina använde minst en pluton med understöd. Attacken misslyckades och ryska styrkor drev tillbaka Ukraina genom att använda pansarvärnssystem och artilleristöd. Den andra attacken inleddes i riktning mot Robotnye. De tillgängliga geolokaliserade bilderna visar att Ukraina attackerade ett omfattande skyttegravsnätverk nära motorvägen, cirka 3 kilometer söder om Novodanilove. Ukraina använde minst 2 plutoner. Dessa hade understöd av flera stridsvagnar och försökte öppna flera attacklinjer från motorvägen men även direkt över fältet. Video visar att Ukraina lyckades driva bort ryssarna från skyttegravarna i mitten av fältet. Men då Ukrainas andra grupp inte lyckades komma nära från sidan av motorvägen misslyckades attacken och Ukraina drog sig tillbaka. Ryska källor sa enhälligt att om Ukraina börjar utföra liknande angrepp i andra delar av denna frontlinje markerade dessa 2 attacker nära Robotnye och Polohy början på förberedelser för den ukrainska motoffensiven. Och det verkar som detta är korrekt eftersom Ukraina dagen efter inledde ytterligare 2 överfall. Den första attacken ägde rum nära Novoslatopil, medan den andra skedde nära Vasilivka. Ryska källor rapporterade att dessa attacker var mycket svagare och att Ukraina använde flera trupper för att genomföra dessa spaningsoperationer med artilleristöd. Ryssarna förutsåg även att attackerna vid Polohy och Robotnye skulle återupptas eftersom de ryska skyttegravarna här var under kraftig beskjutning. Ukraina besköt även ryska positioner i helt andra regioner, till exempel nära Myrne och Dorosnyanka. De använde också flera attackhelikoptrar för att genomföra flyganfall. Ukrainska tjänstemän, som chefen för Säkerhets- och försvarsrådet, har många gånger sagt att nästa ukrainska motoffensiv troligen kommer att ske i söder. Den ökade aktiviteten längs hela Zaporizjzjas frontlinje och den frivilliga inledningen av positionsstrider från ukrainarna är en stark signal om att Ukraina förbereder sig för den utlovade stora rörelsen under senvåren eller till sommaren. Vissa ryska källor håller upp ett varnande finger om att Ukraina kanske bara vill att Ryssland ska tro att detta är deras avsikt. Men än så länge är åtgärderna vettiga. För tillfället attackerar Ukraina mest områden där många territorier har betraktats som gråzoner, särskilt Bilhorje och Novopokrovka, men också den södra delen av Komianske och hela Kolyapole-linjen. Reducerade gråzoner och upprättandet av en tydlig bild över fiendens positioner är en nödvändighet. Annars kommer en plötslig inledning av en motoffensiv komma till ett mycket högt pris. Överraskningsmomentet är bra, men när det kommer till storskaliga operationer spelar en fullständig förståelse av situationen på marken och samordning mellan trupperna en betydligt viktigare roll. Speciellt när det är känt att ryska styrkor har upprättat befästningar för att kompensera snabba ukrainska framryckningar. Som framgår av kartan över befästningar är det tydligt att ryssarna förväntar sig att huvudattacken kommer ske nära floden Dnipro, så ju längre bort från floden den sker innebär att färre ryssar kommer ha tillgång till befästningar. Det är därför Ukraina genomför attacker överallt och försöker minska gråzonerna längs hela sydfronten. Det betyder att Ukraina inom några månader kommer kunna utvärdera sina chanser för varje möjlig handling och välja den mest lovande riktningen för att genomföra sitt största anfall. Vi hörs i nästa rapport.